Hej allihopa! Så idag är det onsdag igen och det är uppdatering. Det kan vara så att man hör lite ljud i bakgrunden för vi håller på att sätta upp markiser alldeles på de här fönstren som är i mitt datorrum. Så jag hoppas att man inte hör det för mycket. Håller tummarna. Men som vanligt så tänkte jag att vi skulle kolla lite på vad det är som händer idag. Lite större grejer. Ska vi se om vi löser detta. Det är dags för öppet hus. Ska vi se. Det är dags för öppet hus. Hej Starfem. Det är dags. Jovikstallets öppet hus är här igen. Jovikstallets öppet hus är här för alla besökare fram till onsdagsuppdateringen den 5 augusti. Se, vad är det nu? Det är 22. Så det här i 2 veckor blir det då. Ja. Sätt igång med öppet hus. Vi vet alla att Johanna från Jovikstallet är en fantastisk projektledare. Men vi vet också att öppet hus är ett stort event. Och ibland är det trevligt att få lite hjälp från goda vänner. Prata med Johanna för att se till att allt är i ordning innan gästerna anländer. Välkomna till Jovikstallets öppet hus. Ridbanan, den vackra ridbanan som hör till öppet hus, är en fanfavorit och den är tillbaka igen. I denna stora arena kan du träna i kadillprogram med dina vänner, ta vackra bilder eller varför inte träna in ett dressyrprogram som du kan rida i verkligheten senare. Alla andra spelare kommer automatiskt döljas medan du är på banan. Men du kommer kunna se dina gruppmedlemmar och klubbkompisar. Din fantasi är det som sätter gränser för vad du gör på ridbanan. 3 tävlingar. Johanna kommer förbereda några roliga tävlingar som du kan ta del av under öppet hus. Och innan det kan öppnas för allmänheten behöver hon din hjälp för att provrida dem. Det är lätt att hitta. Om du hjälper henne med arbetet runt öppet hus kommer hon be dig provrida den förr eller senare. Testa den häftiga banhoppningen nere på arenan eller någon av de 2 roliga terrängloppen runt omkring. Ljuvliga hästar. Under dessa 2 veckor finns 6 fantastiska hästar till salu vid Jovikstallet. Om du var här förra öppet hus förra året kommer du känna igen 5 av dem. Med en helt ny burkfärgad analyser har bestämt sig för att sluta sig till gruppen, till truppen. Det är 3 skimmerfärgade generation 2 lipisaner tillgängliga för 949 starcoins var. När du rider en lipisan och klickar på mellanslag medan hästen står still utför den rörelsen levad. Lip life. Generation 3 lusitanerna finns tillgängliga i färgerna flygskimmer. Flygskimmer. Leverfux. Och leverfux. Och säljs för 940. Det nya Stockholms svar. När du är lösa av, det är samma sak där. Generation 3 lusitanerna. Och generation 3 lusitanerna blir din för 950 Stockholms. När du rider en andalusare och klickar på mellan, ja, det är samma sak där. Och man kan ha 2 olika manar. En med en vild lång man och en med ståtliga flätor. De man kan köpa här. Så kan man fläta på dem. Dessa hästar kommer återvända i framtiden. Men om du vill ha en nu så bör du se till att låta hästarna ansluta sig till Starfem innan onsdagsuppdateringen. Okej. Okay. Under begränsad period. Men de skriver ju också att de kommer tillbaka. Barock inspirerad utrustning. Den speciella öppet husbutiken är tillbaka. Och nu erbjuder den 2 helt nya barockinspirerade outfit. Alla föremål du tidigare kunnat hitta i butiken är självklart även till det tillbaka. Blått eller rött. Du och din häst kommer se fantastiska ut vilken färg du än väljer. Veteranveterinären tror jag det skulle vara. Jo, till det känns. Ja. Veteranveterinären Hugh från Sydhommas hästräddningsarrangör också här. Om du pratar med honom ger han hästen du rider gratis veterinärvård
en gång om dagen under hela öppet husperioden. Det hittar honom precis in till stallet. Klapphönan. Här man kan klappa alla. Vem skulle inte älska möjligheten att få klappa alla dessa söta djur? Andys populära klapphörna är tillbaka. Denna gången utökad med en åsna, en uggla, en katt och en höna. Gå fram till ditt favoritdjur i klapphörnan och klicka på det för en mysstund. Klapphörnan enbart uppe när du är på tusen. Sist men inte minst, området runt Jovikstallet har fått lite extra omvårdnad. Och ståta nu med nya träd och nya staket och även en ny läktare vid arenan. Dessa uppdateringar är självklart här för att stanna även efter öppet hus. Bonusbutiken. En nytt föremål finns tillgängligt i Målans bonusbutik för alla er som blev Star Rider med engångsbetalning. Veckans video och så nästa vecka. Så, ja, då har vi kommit så långt. Jag känner att vi tar oss till målen först, för jag vet att det kommer att vara kaos i och med. Så vi drar till målen. Och kollar bonusbutiken, tänkte jag. Vad det är för liten grej där. Så man kommer till shoppen. Jag känner att Firefly har fått mig vara på... Ja, har varit med mycket här nu. Får se till att levla upp. En. Ett trends. Oj. Jag tror det hör till någonting som jag redan har. Så, ja. Och det var också stats. Så det är nice. Det var lite blåbrunt. Då ska vi se. Vart ska vi ta? Vi tar Sandfältgården, tror jag. Se, det ser, jag kan ju kolla där vid läktarna och så och se vad som ändrats. Ja, oj. Jag var ju här. Jag var här de andra gångerna. Så jag... Känner igen det. Ibland är det lite olika färger. Jag kommer inte ihåg om det var samma färg förra året. Jag tror inte det. Och här kan man också mysa. Ligga och mysa här. Här är klapphörnan. Ja. Jag klappar de olika djuren. Ska vi se. Här, det är det staketa. Är det... Det är de här staketerna de har gjort om då. Och så det här ser man ju att de har gjort om. Det här var ju fint. Detta var fint, fint. Det gillar jag. Nej, nu. Ja, det är för mycket just nu. Det är ju massa... det är så mycket folk nu, så det är därför det blir lite gråa där. Jag kommer inte att bråta med att göra själva uppdragen så, för jag känner att det kan ni liksom få göra själva. Tänk att vi kikar runt lite vad som finns. Kolla lite på de nya hästarna. Alla hästarna som finns då. Då är det en skimmel där. Den. Och den här har jag. Jag kommer inte ihåg. Jag har ju flera konton, så jag vet att jag har den. Men... den. De här måste ju vara lite äldre. De äldre tycker jag ser lite lustiga ut. Men den här var ju faktiskt fin. Den tyckte jag var söt. Vi får se. Jag är lite osäker på vad jag ska skaffa näs nu. Jag har ju liksom en del att... en del att levla upp. Om vi säger så.
det kommer ju vara lite... här står det Hugh. Om man vill ha hjälp av honom. Okej. Okay. Det då. Arbetsmoral. Hej Zoe, vad bra att du kom. Som ni ser har vi redan fått... Men får jag till se? Men det kommer komma fler. Ja, jo. Jag har inte missat... Det var att vi är uppe 1000 den här veckan. Jag tänkte väl det. När vi är uppe 1000 brukar det bli populärt. Folk kom hit från nära fjärran. Något som jag skulle kunna hjälpa till under veckan. Då vi har fått event. Det är mycket som ska göras. Så jag måste jobba från tidig morgon till sen kväll. Vill hjälpa mig skulle det verkligen behövas. Då kanske jag hinner få lite sömn i natt. Så skulle jag ta arbetsområden. Det gillar jag. Skulle du kunna arbeta med att hjälpa mig att dekorera här på gården? Jag har inte hunnit få upp alla ballonger än. Toppen, det är bara att sätta upp de här runt omkring. Okej. Ja, jag antar att jag bara ska slänga upp de här ballongerna då. Gud vad jag har stökigt i min väska. Så. Ja, så... Det finns att göra här. Men det är kul bara för att... jag behöver inte... Åh, herregud vad mycket grå hästar. Vänta, det är ju odd. Kolla där. Nu ska vi se. Så. Då var jag klämmer ballongerna. Kan vi gå tillbaka? Nej, det är massor som man kan göra. Men det var en början. Oj. Han kanske springer ut istället. Men vi kan kolla på här. Oj, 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 Junke. Ja. Där var det en del. Fast jag vet ju inte hur mycket jag har när jag har knappt köpt någonting här. Det är lite sådana grejer. Men så kolla igenom. Ska inte köpa för att köpa. Jag ska se vad det är jag vill ha. Nu ska jag öka det. Nej, nej. Det var ju... kan man typ zooma in? Den blå var ju ganska fin. Nej, jag vet inte. Det låter. Ja. Och här har vi Luciana, det är hon som kommer hålla i. Jag kommer till ett hus på Jovikstallet för att bjuda på en rundtur i det historiska viktiga Jovikstallet. Åh, det är du så. Ursäkta, jag har fortfarande på min välkomst och all för gästerna. Jag hade alldeles kunnat tro det själv, men det är mycket svårare än det ser ut. När jag hade frågat om jag skulle vara här framför mannen så trodde jag att aporna har bett mig. Okej, aporna. Ursäkta, det är en portugisisk uttryck som... tyder att jag blev nyfiken. Det gick visst inte att översätta direkt. Att volontärarbeta som guide här är en jättespännande möjlighet. Jag älskar historia och jag kan prata om det i flera timmar. Men jag blev nervös att tala inför folk. Även med sig och vid min sida. Jag har läst allt som finns att läsa om den historiska landmarken. Och jag vill se till att jag inte tråkar ut min publik. Inte med för mycket detaljer.
Hästen är redan uttråkad. Jag säger då, du är inte riktigt i målgruppen här. Så kan du hjälpa mig att öva på mer lite? Det skulle betyda jättemycket för mig. Okej, det gör vi inte nu för jag vet hur långt det där tar. Oj, nu står hon nu här. Men det finns jättemycket här att göra. Som jag ser. Och det kommer ta ett bra tag. Men vi har hästar. Vi har massa nya grejer i hoppen. Ja, personer. Jättemycket folk här just nu. Det är jätteroligt. Och sen glöm inte att vi har tens i hoppen. Och så har vi, jag ska kolla också visa här nere att här är det ju nytt så på banan här då. Och sen, eller så, vad heter det? Läktarna. Och mycket som är nytt här. Kan jag bara gå över här? Japp. Och här inne så kan jag bara se, när jag är inne på banan kan inte jag se om någon annan är inne. Förutom om det är någon i klubben eller liknande. Så här kan man öva på olika dressyrkonster om man vill ha ett dressyr-event. Nog bäst att vänta tills det lugnar ner sig lite kanske. Och här har vi ju där man kan klappa djuren. Ska se om det är något kramade på. Det kommer älska det. Alltså det är liksom bara att man hoppar av hästen. Och så klappar man på djuren. Åh, oh, det är verkligen. Och så kan man också gå hit bort. Och man kan mysa. Eller då. Vi får se om det var adivåt. Så. Men ni får ha det helt underbart. Så. Och jätteroligt med den här uppdateringen. Så. Ja. Hörs vi en annan gång. Hoppas ni tycker det är lika roligt med betus som jag. Ha det så bra. Hej.